Og beinleies vil Stola og Trygt og Atlantic Airways og i samstarve vi Førja Ungdomsra og Froskaparseder Førja. Velkommen her til segna tuman fra Og beinleies av Rost 2. Vi sitter fremme sin nere i Voksbottene. Og etter en heitan 4 timer vi chatcher om høyre og vinstre, så får vi til Setre. Vi har en lærere her, av Setre nå. Men når vi får i gang, så skal vi lukke minne av SMS-kappen for chat på, ja? Ja, det stadigvæk telefonnummer 505 og til å sende inn hva tid alle bruker tykkere fritjørlønn til, som just blir nogolden. Ja, jeg hadde vi for bare be velkommen til tiden. Først og fremst, hvordan er det du? Jeg bare Niklasen. Yes, og du var ansett i at jeg ser til noen. Ja, det var Nattervisen-delten, ja. Nattervisen-delten. Ja. Og det har en annen utbygging av Nattervisen-delten. Ja. Kan så greie sin fra du? Ja, altså til en utbyggingen, hun eide så verskfrøy og orsko omkvarve, til en bachelor verskfrøy vi orkar omkvar. Och att det känns det förr vid och samhället som öle tänkte att oljene och onkel rocknar på att hugga tölen som hickar till orskne som brukar och man rocknar allt vi den elorskan och uppbyggda husen och viskra land färsla land flottningar och så vidare fiskeflotten isen så 55% av de orskne som det här kommer faktiskt från olja. Och onkel vill inte grover sagt att det som egentligen lever av förr till att vi ger olja till fisk och så säljer vi det andra. Så på den ena sidan så är det öliga glädje för att regna omkvarve och ersbacken gärna out i. Men hinvägen tar man hickar som C2 i utlagt och sådär så är vi med det mest dolkande tjonar i hemmen. Och i förrän det tog en stor avbjörn att kunna lösa den här trobläggan. Och så får vi det nökta och orskotörv så omkvarvsvinnarliga och boradikt som överligt. Och här är inte så att som vi gör, alltså ser vi här en målsättning att i 2020 ska 55% av elorskarna vara borodig vid orska som är framme i Eisne att lära hitta hushållhalten i färgen vid vindorsko och Leisland Froskaparseder som avgör så att Froskaparseder i Eisne skulle göra så till och tog den här uppbyggningen så sätta stan och man inte att främja granskning och Eisne öknäst. Är det ahov för uppbyggningen i Heveron Mankla? Ja, det mäter vi att följa heter en stor avbjörning och följa hur vi bruk för hela uppbyggningen. Ja. För kan söka in och sätta någon och när kan man söka in? Så det är en bachelorutbyggning och det krävs alltså gymnasial minuspreg och för att släppa söka in så ska man ha anstöj och i stödfröj och bestöj, allsfröj och C-ämnesfröj. Och att det ska bestå alltså man ska ha 6 eller hackre till gamla skalan och 13 skalan eller 2 eller hackre till 12 skalan och i som fakna. Och eisen gott om till läsande är och sten i enskon till några lärböcker är det enskon. Just det man vill inte snitta. Men alltså om man kanske inte har akkurat det här så bör till att kontakta oss och spyrja sin närre. Sökna fristen hon är 1. juli. Och det som söker det får så på 14 sajtene. Undervisningen är planlagt att börja 9 augusti. Och omsökna blir så weird här liksom och hemma så in man kan ta den ner. Alltså förresten då så 1. juli är det bara till hela uppbyggningen eller till alla uppbyggningar så här. Det är min heter Felix att uppbyggningar att det tar dator in. Hur så långt uppbyggningen och vad kan man brukas till? Ja, alltså det är en sån 3-årig bachelor-uppbyggning och så hon kan brukas till vojarläster eller kandidat masterstöj i utländska universiteten. Och kunde nämnt att DTU, alltså till Danmarks tekniska universitet, här är den där uppbyggningen går till för beinleis till vojarläster och 4 tar kandidatlinjen. Alltså det här är kvar, men hissa 4 här gång det rätt in utan att läsaren skulle ta näka eka. Till så vindenergi linjan, miljöteknologilinjan, bæredygtig energilinjan och så geofysik och rumteknologi. Alltså jag tror att det blir väl till att stäcka vid bachelorutbyggningen och några just det och för bara arbeta så här massor verkföringar. Men möjligheten är då flyger lön bättre om man för alla vägen tar massan på en väg. Manglar den uppbyggningen i förrän alltså manglar verkföringar än den heter inte.
Alltså verkföreningar har ofta nämnt vi finna arbete och alltså vi möter att en erbjudning som stannar framför vi så årskunder som vi manglar och som nu så tänkte att oljan är för att kunna lösa det så får man bruk för sån forskning ja. Och för så gånger som lästren så fyr sig alltså ett undervisning 8-16 kvant det eller ja, det som vi just här till naturligtvis något alldeles på det senaste till att vi har undervisning live 5 timmar om dagen måndag och torsdag höst och fredag och mycket där så sätter ut till att en läsande kan sitta själv och läsa upp och svara uppgifter och så gör och alltså de flesta ska in till köra utan krav uppmöting alltså att läsande han har arbetat för egen läring. Men då är det sådana ting man ska laboratoriet göra akkurat. Här krävs så att han läsande är ett stigare. Och hvis man ska ta så iverordna om uppbyggnaderna så är det första och 2 åren det är så hemma naturvetenskapsdelen. Ja, då är klassisk undervisning, lärare stiger, undervisning och så vidare. Men parter av ska och kanske också ska vara verkligen fjärrläsare som jag internet och så vidare. Ja. Och det som är så nytt i hela utbyggningen mot till att jag har haft orientering att femta läsarhalva hon kan tagas ersten så man kan simpelthen för alla andra till ett utländsk universitet och tagas relevanska i här. Och alltså det läsande för på andra mata med fria resor till att sätta präg och såna egna utbyggning och specialisera förläggare och så vidare. Och så det satta läsarhalva hon för typiskt nästan bara till bachelorprojekten som större uppgåva som till själv välja. Ja, så den uppbyggningen här så den läsande för också stora möjligheter att sätta präga förläggarna är snä. Ja, kan man inte ta halvar utan att ha in uppbyggningen? Alltså det är rent omkring dem och tur ett näst väl. Det ska ju inte skipast så det passar till och såna här. Men som standard heter inte vara kort in i uppbyggningen ordentligt nej. Nu är det lagt upp till att det är väldigt just då. Alltså kvar vart undervisning och kvar lärare när ett känna hela uppbyggningen. Ja, så grundläggande kan man säga att verkföreningar här möta några uppgifter som kräver så grundläggande vitan och naturvetenskap och så en specialiserad vitan inom för tekniskt ökning. Och till det självsagt att parter undervisningen färdigt till sig säkert att det är som föreläsning ett steg. Och det krävs det nu fagen som är att man testar i grundfagen matematik fysik och så vidare. Men så kan nämnas att första läsare halvår till dömen så är att inlärande sky och det fysiska omkvarnen att en parter järfröje, en parter med havfröje, en parter om vävliga och vävfröje och så stäcker dömer ur färgerna som det är ur färgerna. Och så är det inlärande sky om verkfröje och här i färgen. Och här är det så att landa ett verkfröjningar från Imskon och Staunen är hemma att komma in och ha lägga fram. Och tar uppbyggning, tar arbete och kanske uppgifter tar möta och det dagliga. Och tanken är akkurat att tyska in till så för att ta läsande få en uppfyll kaffe erbjudningar uppgifter börjast verkfröjningar vi här hemma och något för det är uppläst till hur det skulle bruka att han ta välfrihet som det får sig nu ja. Och kanske få det en personlig kontakt med någon person till det visst här det kanske inte göra verkskatlan som vi och så vi man kan nämna att så vi ska ju blicka över det orskälder kvar har kanske styrka kanske vansar och så vidare. Det lär programmera för att helt arbete för sig då det inte finns en plug and play lösning för vägen. Och så vi så kvar vi gör det lär projektläs och lära mer om orskkurve och göra matningar och vi gör där och ha det crowd grundfasen så gör. Är lärare som är ägnar till undervisning i fashion men skulle du då leda ett fält nu? Ja, så också när vi är Lund universitet och så näka att det täcker vi själva och näka mot ut att finna fält till. Som till dömes har också andra starv och så undervisar negativare. Ja, det är väldigt vanligt ja att det är just chocken. Det är städen som kräver det. Kvar är uppbyggnader här dit naturvetenskapliga deltagna.
Ja, så här är det tvär ärar, men att det är inte år man kan släppa in till här. Alltså, det är den skipan att det har tidigt upp annan kvart år. Och så i år är det bara en nu utbyggningen i Orsko omkvarve man kan söka in till. Men inte nu sommar, men nästa sommar bör till att söka tvär ärar till bachelor och kartverkfröje, eller software engineering. Det är sån utbyggning där man lär programmera och arbeta som skipan. Och hon kräver så ett B-stöd i stödfröje. Henne utbyggningen till så bachelor lufröje. Hon kräver så B och utan B-stöd utan trim grejer stödfröje, älvsfröje, ämnesfröje. Och akkurat som Arne så där slår stegen ska ja, man ska. Ja, och så kan man alltså säga för vi vänder atlas utbyggningen som det här var så vi näka samläser mitten läsande imskon argängen och från imskon grejen som det var synder. Jag växelverkligen kör. Hur spelar till att det inte kommer göra alla uppbyggningar på alltså samma år? Det är att det är bara inte fakt till det som du lötene att det måste lärarkrafter till det och tog så avgörs att det är andra kvart år är tog att greiner kan man kanske inte kvart år men lösningar det så vänta matan så något sånt där. Ska du själv undervisa i snarna så? Ja, jag kommer undervisa i några fackon så här som mycket förlägg rök till det. Men alltså min bakgrund till så att jag har arbetat vi helt simulering kan allt och show fast stream och Martin kan så göra. Och för nämna och grönt som jag var involverad i så har vi ju en som Knut Simonsen just några tälsimuleringar och Martin och show fast stream runt om förr. För få andra som mätningar och hur så harsta räkor och hur snägg orskar är det hur snägg man kan få bursor och ja, så få in elnätet eller också annan nät. Så vi ska vända atlas uppbyggningarna så som kan man säga förr att vi är då en sort eldorado av gröna i Orsko. Vi har massor av ringväggar, regn och fjällen och vattenkraft och vind och vi har sjöfallström och allt då takten kommer till och vi kommer ta hit och hjörn och sjön och borstkassor framvis. Så här är några avgångar och möjligheter till som har att göra akkurat små gröna och köra sina gröna. Hade jag egentligen AHS vantade det några omsorger? Vi vet inte, vi vet inte än. Nej. Ja. Super, jag får inte gå att vi har något uppbyggningen. Ja. Tack för att du kommer idag. Tack. Ja, vi får en utledning och tar vi läge till Muse som heter Uprising.
Yes, nu vill jag minna av sms-kappingarna som vi har. De kan skriva in av 5,5-95 och vi spelar dig om vad det alla brukar fröjdelöna till. Det är nog så stort lite istället för alltid att det har så seriösa här spårningar så har vi också sin lättare. Ja, det är för när det är nu väldigt deiligt att få oss pengar nu. Hvis man är arbetscenter till ja, särskilt som unker så vet man hur man nu bruk för dem och till att en stottning räcker till så öland. Nej, och det är nämligen nu man ska köpa festivalbiljetter och akkurat. Allt det. Har du några planer för att du alla brukar tunna flytta till? Ja, jag har faktiskt kraschat och bil så jag ska betala kioskaperna så ja, här får man flytta lön men det är faktiskt ganska lika atlarna som har svabblet jag tror att du ja, det gör jag från flott. Vad är det? Jo, jag har faktiskt sett att så yes, men det är bara till att jag är mer färre också än sommar eller är jag nog för att göra först och vi där själv bestämma och än men det vant jag pengarna för allt det. Du ska långt till på mot allt för jag säger för EKS nu. Ja, det är Atlant. Men det vet inte, jag får så jag själv bestämma mig för sommarferien igen. Men jag smärs när vi är här i förrgen. Ja. Jag är alltid gänga hemma och i Hickvå allt sommar. Ja, vi heter det så blir vi kava alltså. Alltså i Hickvå. Studenter i Hickvå. Ja, okej. Ja, att det skilt i släck. Men jag har alltid kvar på ett läfradsträd med att börja sms om. Skriv in av 5,5-95. Like the legend of the phoenix all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get. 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 We're up all night to get lucky. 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 We're up all night to get lucky.
Veist du at din lærere kan bøylegge bøyligere skolebøker til din og dine vinner? For ikke alt av fotlandprøys at du kan spære flere 100 kroner. Les meira og o.fo. O til fremme for leseromkurve i førgen. Mest färtelfonen i västkomna. Trygt deckar elskegare av färtelfonen. Trygt boxar till. Psst! Men still åkorste, så først du avslåtter kring alt landet. Ja, vel at komme til Åbeinleis. Maren, Kat, skal vi følge nå? Jeg hadde vi skulle få lese noen semester opp, for da finner ikke noen inn her, men til de som ikke har finnet det vis, så kunne de skrive inn hva tikkere fridaløn vi brukte til. Og sms-nummer er 5-0-0-5-0-5. Ja, her er så en som skriver at han atlas er bruker, eller jeg citerer det, jeg atlas er bruker han til okkur sterskere enn sådana vatt, og så et fitt smiley at han fyrir arbeid. Men så kan han bruka sådana vattna blanda vi, hvis han vinner en kassa. Ja, det er så helt for det. Onkel skriver, jeg må gå med alle mine frytja løn, jeg atlas er utanlandet neste år, og hei det ikke vært så dårst, så hei vi kommer ferie i år. Ja, det passer jeg, det er utrolig dårst, man skal bare av hesenlandet og så vad gjør det. Ja, det hade sent lättare till döms Danmark här där bara att hoppa i ångstens ja, och så. Akkurat så, man måste spara. Och ta in om det är dörst. Ja. Jag skriver, jag brukar under ferielön att skifta tak och klä husen vi. Det var inte alternativ, det var brukt till feriebeinleis, men också mer praktiskt som man skiftas ut i mitten. Han skriver att ferielönen hon vill brukt till jägarbombs nere i Sunny Beach. Ja, det gör festligt. Kanske får man att donera en part veckloks gott ändamål, annars spärra upp. Ja. Det var ordentligt fint. Ja, det är nämligen ordentligt fint. Jag får köpa en bil för ferielön, ska jag räkna sin här. Ja. Jag finns sådana ferielön, så det är fantastiskt. Ja, man vill riktigt kvar som man rattnar hela bil. Pura bant. Men tid är att välkomna till att sända in och till er telefon 5-0-0-5. Och ja, spårningen är, vad brukar det till ferielön till? Allt vid... Tackar bara ett läträtt och vi får vara till Voxpop, som då finns som major. Sangreverer Feel Again till One Republic. Been a long time coming since I seen your face. I've been everywhere and back, trying to replace everything that I had till my feet went numb. Praying like a fool, it's been on the run. Heart still beating, but it's not working. It's like $1 million phone that you just can't ring. I reached out trying to love, but I feel nothing. Yeah, my heart is numb. But with you I feel again. Yeah, with you I can feel again. Yeah. Long time coming
since you know me. I wasn't lonely so, but that's the only. A little wiser now from what you show me. Hey, I feel again. Feel again. Ooh. Hatta var läge Feel Again, jag One Republic, att han inte flöve. Men en känd och negativa flöna. Eller att läge först och främst. Nej, det gör inte. Att det här är rätt läs mer damer öliga väl. Eller mer damer öliga väl. Jag har inte hört, jag har slutat alla flöna till dem, men hon är rätt för hon är nudge och ja, hon är så Spotify och är nog en också ivrig brukare av Spotify så det kommer nog att det är för att då alla så kanske något annat. Ja, är det också så sitter och search technology och sort. Jag hör det som är Aras någon ettla. Det som något som poppar upp i internet nu. Det som först delar Facebook och ja, och lust är ofta ett utländskon kanal alltså till punkt. Så som jag vet inte, för sort i USA, jag har en sort sån app som man kan liksom searcha så vill man ta några chankre så kommer man tända för kanaler. Ja, man hade ju sånt där som har så funktion hos Spotify faktiskt Ice som kallas ja, Spotify Radio så vill man bara en chankre så. Så smäcker man till. Det är som tamaten är finner flest sanger som är lust efter. Det så inte kom tankar om sanger akkurat om man sitter och ska bruka en. Ja, dräcka det. Och det är råd är blivit lätt trött av sangon och man hör det så mycket om att man får stressat. Så ja. Men ska vi få också på bra? Jo, ja, samband vi första majdags alltid på vakten och jar så får jag mer en turné och sporta i misk folk för första maj här så jag för dig. Första maj är där har vi kommit samman och har till halt att det vunnit och arbetar rätten så det finns ju jogna. Det är helt eller så det första vi hade alltid första maj och för 5 minuter sedan där fann jag att det faktiskt snurrar sig om. Första maj var ännu där jag 2013 nekva säga för mig självt om jag inte är värska folk så alltid att det är vidare att vira och hejra att det har varit några undantag folk undan någon som har verkligen har bäst för tog att släppa till arbete tog att vara till arbete om det är sjuk eller manglar pengar manglar mat av våren så är alltid att vi kan gott och stäcka av hämta det igen och visa att här viring att vi framvis hejra där när det är att det plats lockon ödla. Ödla människor. Ja, det är virnek första maj. Arbetsmannadävna. Jag vet inte om jag ska säga så redan nek mer om det, men på några måte att det ska plats lockon ödla ska rättvisa. Och du har ju helt det en tummer upp till röver och tilltag. Det är platt, ja. Ja, jag är inte ungdomar ner. Pröver bestandan kjolt om det är kallt. Ja. Ja, så man har ganska station troplägarna som man har för. Alltså det första först som arbetar för rätten det för arbetet har misstjata starve och allt det där. Nu är det mer justeringar större månhalt, ja, men jag tycker alltså att arbeta för rätten just här till när man alltid man gör det är kött att missa. Har du helt personligt dagen? Ja, så det är faktiskt först för allt låtar ju första maj så där blir jag nu. Första maj jag kan säga att jag första maj är en dag i Umeå där struje för samhällsfesten till en dag som här vet har till halta till framsteg som verksamman i Ryssland över Tritjokon. Och till mig är en dag här vi vara använt om att samhällsfest är inte ett virus som vi skulle ta för givet men som alla tid må börjas för och strujas för varvet. Har du helt personliga dagen? Ja, det är ju. Så det alltså och jag har till halta jag vill gärna tälja nu snir tilltag någon där och här är så träcka man resten att vi men jo det är ju. Kan du först mig säga för det? Jag vet inte. Det är viktigt att man samlas och jag har alltid en väldigt viktig dag och det är viktigt att man minns den och inte stäcker för givet. Alltså tar vi man lär sig känna sin rätten det är snä. Vi att det som fagfällar Ryssland och Josh för det. Tack för att ni kom till ja, alltid. Har du helt och en person potential? Ja, på nu gör samma vi och jag har någon socialistisk gång så det är snäggt att säga. Så stävnen han är näck att säga för mig som Limrys skunk. Det är så att det är också förfäder som är bara för och rätten och ta rätten vi det har idag och arbetsmarknaden. Och till en dag har vi skulle minnas till det som är för fram och inte glömma att allt det som vi har idag är en självfylja. Det är inte en självfylja. Det tar ju svart blå som är givet arbetet. Och det ska vi fortsätta. Så han näck att säga för mig. Hur ska jag ha det helt today? Jo, idag har vi så fralukt att vi var
morgonmøte sammen med Jan og Folke i morgen, og så har vi Vaktlen, og så har vi selv ungdomstiltaket til Slisk Ung og Tjåvalte. Så han vil ha seg til Kjolter og kallt, så gjørs noe i heit. Så han er fantastisk. Ja, kan du för mig säga för det? Att man att först jag svär och vi tar rätten till som folk för tun eller där först för jag har kämpat för det. Så hvis man lär att inte ta det för givet. Så är alltid viktigt att det att ha det allt sånt där. Hur så hade jag helt dagen? Vi tar vi socialistisk ung i morgon ett morgonmat och sen vi Jan och Folkon här så där röver. Och nu är och jag tilltagga Speakers Corner Akali och här som vi har hört 4 ungdomsröver och en ton like jag vill spalt och hon och så nu får vi hon och hur. Först maj har ser en jag säga för mig till att så mycket det att ena så tror ju det till fytle. Ja, hade så där som mer fann fram till Jara Vaktnon. Och då sista Sverige var ganska synter tror ju det är inte fytle så för mig är inte säga för han. Jag vet så att från välkvar där jag kände rätt natt. Men jag gjorde ett ölla stort vuxpop på skolan och på handskolan och det var bara synter apropå att spela om vänstra högra. Högra. Till det ena så rättvisa. Mina jag skulle klara sig själv men också en couple loft att ligga. Vänstra. Att skulle vara rätten till sommar och livgård. Vänstra till att vi skulle hjälpa dem som inte lite väl fyra och att jag skulle ha samma rätten då. Mitt och mitten. Vänstra till att Kjolte Fatek skulle få hjälp. Högra, privata vinner man kommer fram. Ja, det var lätt att höra att det var för det mesta konflikterna som var vänstermain och man fick som var högermain. Men så spurgade det Eisne om att lösa nuvarande styrre vid en norra och kvart det helt om flätskatt om det skulle vara flätskatt är jävla nej. Finaste slä. Och jocken först. Skandala. Vanlig. Och cool. Kixa. Nöktande. Ja. Inte flätskatt. Nej. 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 Inte nuvarande. Ja, om det var så kan så förnuftigt folk, ja. Jag vet. Det är alla meningar om det. Men om det var så kan en första spårning vara att vara att lösa nuvarande stötterna vi eller nuvarande styrre vid en norr. Men ska vi ta lämare? Ja, jag haltar vi tar lä army för att fly sms:er. Det var Nicki Minaj vid high school Feed Lil Wayne. From Jamaica, he owned a couple acres, a couple fake visas cause he never got his papers. Gave up on love, fucking with them heartbreakers, but he was getting money with the movers and the shakers. He was mixed with a couple things, bought like a couple rings, bricks in a condo and grams to sing. Left arm, baby mother tatted, 5-year bid up north when they ratted. Anyway, I felt them, helped them, put them on lock, seat belt them, took them out to Belgium. Welcome, bitches this pretty, that's seldom. This box better than the box he was held in. I'm Mama D in the outer. I call him Daddy like doubters. He like it when I get drunk, but I like it when he be sober. That's top of the top, but I never fuck with beginners. I let him play with my pussy, then lick it out of his fingers. I'm in the zone. That's my high school. Me and my crew, we can slide through. Give it to you whenever you want, whenever you want, baby. It's yours. Anywhere, everywhere, baby. It's your world, ain't it? She got a nigga at home and one on the side. Best friend is a dyke. They fucked around a few times, her and her mama alike. So all they do is fight. I tell her make me some money, she tell me make me a wife. I tell that bitch you crazy, fuck wrong with you. And excuse my French, but I'm a lone kisser. And then she try to tell me I'm the only one that's hitting. And I say what about them niggas? She say what about them niggas? You right, what you doing tonight? Put on something tight, don't judge me, I get life. She love me like a brother, but fuck me like a husband. Pussy like an oven, too hot to put my tongue in. All I had to do was rub it, the genie out the bottle. Pussy so wet, I'ma need goggles. She tell me that it's mine, I tell her stop lying. Mine and who else? She say worry about yourself, little tongue. But it's you, that's my high school. Me and my crew, we can slide through. Give it to you whenever you want, whenever you want, baby. It's yours. Anywhere, everywhere, baby. It's your world, ain't it?
Nicki Minaj og Lil Wayne vi High School. Vi tager några sms-er jøkken at rett, og onker enda vro, så kunne de skunde seg skrive at det er 7 minutter, 5.000 Kanskje bruka frydjelønna til. Du kan vinna en kassa och så då. Men till oss vi då finns in där. Här onkel som för att köpa damen i en förskave. Ja. Hon är helt i. Och för att köpa en iPhone. Ja. Det är så smart. Jag har förklarat för mig då. Ja, det är gott nog guys. Det är ett ja, Sean, det är öle alla mina grund här men det är så ett munnar huxan som näknar bäst telefon. Ja. Fairlund är långt brukt på ett deilig sjönvarsp. Där man tog det bara helt väl. Så ett damer vi har förtälla er. Ja, det lärde att han nu köpte sjönvarsp utan att sagt från. Där man tog det bara helt väl. Ja, det kan vi veta det som vi kommer ner med. Så han har brukt alla pengarna långt på sjönvarsp. Ja, det är synd fast. No. Jag skriver hej, ser så att allt av finns ju Fairlund, men min Fairlund för det rockningar som man sjön ju nödja jalda för det. Allvarliga sockot men det hör till. Och sjön det är några pengar glömt till långt super utan att vi vinkar någon och familj. Yes. Ett familj. Ja. Här är sen sin dra pengar nu som man över alla rockningar och affäras. Inte lukka som vi på. Nej. Det är så som skriver att vi kommer att långt köpa en bil så jag vet inte om så köpte han det för så pengar ner eller vad. Men jag var så att han ska bruka resten till. Ja. Jag som skriver, jag har brukt alla mina Fairlund ut det. Köpte mig nutjar viskare till bilen. Det kan jag. No. Jag får bruka Fairlund på min vinnaskara. Ja. Det är hyggligt. Det är hyggligt. Så det är om det är en bytur eller om det är filmkväll eller. Jag hoppas här är mer och en en bytur bara. Ja. Så. Min feriepengar för att få chilla med rancher och så får vi en tur i sommar och så att hugga och kom. Ja, det är rätt för en jävligt. Det är så löj nog eller det är inte löj nog men själv om det känns nästa sommar på inte förrjun så är det fantastiskt det är sommar så. Ja. Man ska bara färra spontant och tajma det efter veckan. Ja, det blir bara ja, inte planlägga, det spontant. Ja, det är det. Så jag nog inte näkar som jag vant att vi får oss ut kaos ligger detta ny efter det. Och det var kvitt, det var mer eller mindre kvitt att han gör. Här är det två öliga stottliga och snedig sms. Jag vet inte vad jag vill tro. Nej, det var. Du kan släppa. Jag känner, jag får beställa mig en thailändska bättre blev det inte. Och så viktigt att nämna smiley face. Ja, smiley face. Så det skriver Fairlund vi brukar nutja popper till damerna. Jag vet inte om det är fittigt långt, men så bra vi Stefan då. Ja. Men till mer ni hade tog in vi är den ändå på. Ja, men här är rätt efter. Ska vi stäcka där Arjen så har vi ordnat allt. Jo, ja, jag tar akkurat komma och till en som säger han får köpa för lålsringar. Kan det ju? Ja. Men vi må nog tacka för också det. Ja, ska vi göra det. Vi finna en vinnare på ett sändningsnamn och kontakta han. Ja, vi vet att nästa höst som tog. Samma ställe. Ja. Och där vi tar en note över Airplanes vid B.O.B. featuring Hayley Williams och Eminem. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Yeah, let's pretend like it's 98. Like I'm eating lunch off a styrofoam tray. Trying to be the next rapper coming out the A. Hoping for a record deal to ignore my pain. Yeah, now let's pretend like I'm on the stage. And when my beat drops, everybody goes insane. Okay, and everybody know my name. And everywhere I go, people wanna hear me sing. Oh yeah, and I just dropped my new album. On the first week I did 500,000. Gold in the spring and diamond in the fall. And then a world tour just to top it all off. And let's pretend like they call me the greatest. Selling out arenas with big stages. And everybody love me and no one ever hated. Just try to use imagination. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Okay,
Let's pretend like this never happened. Like I never had dreams of being a rapper. Like I didn't write raps up in all of my classes. Like I never used to run away into the blackness now. Let's pretend like it was all good. Like I didn't live staring in the notebook. Like I did the things that I probably knew I should. But I ain't have neighbors, that's why they call it hood. Yeah, now let's pretend like I ain't got a name. Before they ever call me B.O.B. or A.K.A. Bobby Ray. I'm talking back before the mixtapes, before the videos and the deals and the fame. Before they ever once compared me to Andre. Before I ever got on my space. Before they ever noticed my face. So let's just pretend and make wishes out of airplanes. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now. Wish right now. Wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now. Wish right now. Wish right now. And it seems like yesterday it was just a dream, but those days are gone, they're just memories. And it seems like yesterday it was just a dream, but those days are gone. Alright, let's pretend Marshall Mathers never picked up a pen. Let's pretend things would have been no different. Pretend he procrastinated, had no motivation. Pretend he just made excuses that were so paper thin they could blow away with the wind. Marshall, you're never gonna make it. Makes no sense to play the game, there ain't no way that you'll win. Pretend he just stayed outside all day and played with his friends. Pretend he even had a friend to say was his friend. And it wasn't time to move and schools weren't changing again. He wasn't socially awkward and just strange as a kid. He had a father and his mother wasn't crazy as and he never dreamed he could rip stadiums and just lazy as a talent show in the gymnasium. You want him out the quit daydreaming, kid. You need to get your cranium checked. You're thinking like an alien, it just ain't realistic. Now pretend they ain't just make him angry with this. And there was no one he could even name when he's pissed it. And his alarm went off to wake him, but he didn't make it to the rap Olympics. Slept through his plane and he missed it. He's gonna have a hard time explaining to Haley and Laney these food stamps in his week, cause he never risked. He hoped and he wished it, but it didn't fall in his lap, so he ain't even here. He pretends that airplanes in the night sky like shooting stars. I can really use a wish right now. Wish right now. Wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky like shooting stars? I can really use a wish right now. Wish right now. Wish right now. Og beinleies vil stola og trygt og Atlantic Airways i samstarve ved Førja Ungdomsra og Froskaparseter Førja.